Om jag skulle öppna mina fönster och dörrar skulle ni snabbt översköljas av ljud. Trafikens brus från gatan, samtal från uteserveringarna, bestick som skrapar mot porslin och kanske någon glassbil. För just så låter livet själv, där det rusar fram mellan alla måsten, krav och kanske. Jag heter Philip Dupuy och är författare och tanatolog. Det innebär att jag ägnar mina dagar åt att tänka högt kring döden. Och just i dödens närhet blir det däremot ofta väldigt tyst. Och just tystnaden som bärare av ett annat språk kommer jag försöka tala om i mitt Theotalks. För lika bra som det kan vara med självvald tystnad av kontemplation, eftertanke eller en stilla bön, lika smärtsam kan tystnaden vara när den kommer till oss genom ett sista andetag på kudden intill. Och därefter med en kvävande tystnad när omgivningen drar sig undan i rädsla för att säga fel ord. Viss tystnad bär och annan tystnad är till för att brytas. Tillsammans kan vi försöka hitta skillnaden på de två.